på den 31:a upplagan utav Hisingen runt. Tänk på det hörs på väggarna nu. Då ska vi höra vad någon av de första här i startledet tycker om vädret att börja med. Vad heter du? Jag heter Leo Ranta. Hur känns det för starten här? Det är helt underbart. Det är fint väder, va? Vilken tur. Det är väl halkan och om man skulle vulpa i någon sväng. Är du bara försiktig då? Nej. Är vi på? Nej, vi kör på. Okej, vad räknar det för tid idag? Vi har ju planerat under 3 timmar, men det får vi se om det går. Under 3 timmar, vi ska se. Jag ska hålla björnkoll på dig. Det tar nog längre än 3 idag. Lycka till. Tack, tack. Ja, det är förväntansfulla åkare som står här framme vid starten och strax ska ge sig iväg ut på den 31:a upplagan utav Hisingen runt. Från när man sitter inne i bostadsområdet. Och den värsta faran Leo puffade för är ju då att det kan vara halt ute på banan. I kurvor och så vidare, så ta det försiktigt, även om inte den första gruppen är beredd. Nu säger vi lycka till och ni får applåder med på vägen. Kör försiktigt, trots att ni kör fort. Och det är alltså den första startgruppen i väg ut på den 105 km långa banan.